Hello. Hello. Mm. Kom lite närmare. Hej. Hej. Hur står det till med dig idag? Det är bra. Jag är jättekissnödig. Ja, men det blir alltid det när jag liksom ska upp på scen. Mm. Om vi, ska vi vara riktigt, riktigt snabbt? Behöver du gå på toa? Nej, nej, nej. Men alltså, skulle jag gå nu, då kommer... Nej, då kommer det en flodvåg. Nej, jag var jättebra. Jag har sett fram emot det här. Jag hade till och med planerat min klädsel långt i förväg i hopp om att få ta mig till solosången. Men vad snygga fluga. Jättefin fluga. Ja, så jag är nöjd. Jag har putsat mina skor hela kvällen. Jag stod länge och putsade skorna. Den här outfiten valde jag för länge sedan och bestämde att ta mig till solosången ska på mig. Mitt klädval på audition var ju kanske inte det bästa. Det håller jag med om. Du har 10 av 10 personlighet. Sen klär du inte alls så som du borde göra för din personlighet. Ja, men han kanske gillar det där. Brut och så jävla anonymt. Det var inte så representativt av mig som en väldigt glad och härlig person. Ingen mer brunt. Hej, hej. Minns du vad jag sa till dig sist? Att jag skulle kasta den där fjola polotröjan. Nu inför solosången. Lite mer stiligt uppklätt, men ändå modernt med häftiga mönster. Och så sen topparna med en snygg fluga. Ska visa att man kan sjunga solo utan polo. Hej, Robin. Hey. Stiligt. Tack. Fluga dagen till ära. Och nyputsade skor. Härligt. Mm. Hur känns det? Jag tycker det känns jättebra. Jättekul. Jättetrevligt. Det är folk här. Ja. Och liveband och... Ja. Ja, gud vad jag har längtat. Ja. Det känns jättebra. Vi är med. Vad skönt. Alltså bara jag att se dig komma så blir jag liksom lycklig hela mitt hjärta. Tack. Jag ska säga den konstigaste kommentaren någonsin har sagt i mitt liv. Jag önskar att du var min farsa när jag var liten. Det hade aldrig hänt. Tack. Men du har en sån otroligt varm personlighet. Vad kommer du sjunga för någon, vännen? Idag så ska jag sjunga Goodbye Yellow Brick Road. Wow. Mm. Kör igång, vänner. Tack. When are you gonna come down? When are you going to land? I should have stayed on the farm. I should have listened to my old man. You know you can't hold me forever. I didn't sign up with you. I'm not a present for your friends to open. This boy's too young to be singing the blues. Nu börjar han. Alltså hans röst är ju crazy. So goodbye, it'll be cold. Where the dogs of society howl. Jag tycker du sjunger så vansinnigt bra. Och du har verkligen en uppåtgående peak, måste jag säga. Det är bara det här med scenspråket vi ska jobba lite på. Om du går vidare så ska vi få in lite av den. Men fan, så kan man sjunga bra. Det tror jag ingen missar här. Nej, men så här, du sjunger väldigt bra. Men det här är ju inte bara en sångtävling. Och det som gör mig lite förvirrad är det här med att hoppa lite mellan olika genrer. Jag förstår inte vad du vill vara för slags artist. Och hade det varit en personlighetstävling hade du, alltså du hade vunnit. Jag ville vara din bästa kompis. Men det här är en sång- och artisttävling. Mm. Och det är där jag känner mig lite förvirrad. Ash. Så jag tycker det är, å andra sidan är bra att du utmanar dig själv. Det är ju lite vad vi har gett dig för feedback.
Sen håller jag med om att så här, du är van att sitta bakom ett piano. Nu måste du ut på en scen och behöva ta scenen. Och det är där du behöver jobba. Tack så mycket. Tusen tack. Tack. Och du får ett besked imorgon, Robin. Jag tycker det känns bra, faktiskt. Det var väldigt kul. Jävlar vad bra det är med band och publik.